Välkommen till Bandjournalen. Mitt kaffe är upphällt, är ert. Vi ska ge oss på den tyngsta leverans av Kiss-nyheter för den här veckan. Och vi ska ta rätt på vad alla generationer av Simmons och Stanley håller på med. Vi ska kolla på en gitarraktion som får din plånbok garanterat att gråta. Vi ska lyssna på svensk Kiss Country och en hel del annat. Vi börjar med framtiden, där Evan Stanley och Nick Simmons, det vill säga Gene och Pauls söner, har släppt sin andra gemensamma singel under namnet Dancing While the World is Ending. Och jag tycker väl att vi tar en lyssning på den. Dess första singel, den var ganska akustisk och stämsångande, medan den här är betydligt tuffare och brölar av tidigt 2000-tal. Pappa Paul har själv gått ut och kallat den här låten för Crazy Good. Låten och musikvideon finns ute på, där ni brukar titta och lyssna. Och sen så kommer ett fullängdsalbum tids nog. Och på tal om framtiden, den ska vi prata om också. Den handlar om att ni som är lite intresserade bör åka till Los Angeles i mitten på april. Där under den massiva branschmässan Polestar Live så kommer Paul Stanley, Gene Simmons, Doc McKee och Pophouse VD Jessica Corravos att framträda under panelnamnet Kiss Forever, How Pophouse Defines the Next Area of Kiss in Vegas. Det är alltså här inför hela nöjesindustrin som man kommer att bryta ner liveupplevelsen i minsta detalj. Självklart kommer vi att rapportera därifrån, men redan nu så kan ni ju vara lite uppmärksamma. Gene Simmons, han går ju vidare och rock'n'rollar. Den här gången i någonting som heter The Rock Road Show. 17 juli 2026 i Save Mart Center. Och det är inte bara Simmons som uppträder, utan det är Sebastian Bach, det är Lita Ford och det är Quiet Riot. Mer information kommer. Och vi har faktiskt en fantastisk Kiss-nyhet på hemmaplan. Ni minns ju hur vi flossade i The Elder förra året. Nu backar arrangörerna Glickman Marks tidsmaskinen ytterligare ett år till 1980. Och vi pratar om Unmasked-eran, introduktionen av Eric Carr, en Europaturné med ett livshungrigt Iron Maiden som förband. En turné som i efterhand nästan känns som ett tronskifte i rockvärlden. Tar ni fram kalendrarna och sen så tar ni fram era internetenheter. För biljetterna tar jättefort slut. Och trots att man har en arena nu så kan få ta in 400 pers så hjälper inte det. Det här kommer bli utsålt och det är fort. Den 28 november, då mellan klockan 14:20 på Maxim i Stockholm. Och då kommer vi att prata om den här spelningen. Den gemensamma spelningen som var 9 oktober 1980. Oraklet Bergdahl kör ett föredrag om Unmasked. Maiden-podden återförenas. Och allt ackompanjeras av sällan skådat rörligt material på Maxims stora bildskärm. Och som inte det vore nog så kommer Robert Maid och hans band Nighthawks att ställa sig på scen och bränna av hela Unmasked-plattan. Och från live-magi rakt tillbaks till 1976. Författaren Ken Sharp släpper en ny officiell och auktoriserad bok den 3 september i år. Titeln är Kiss Destroyer, The Definite Visual History.
Den här tegelstenen som är i, om jag förstår det hela rätt, LP-format och med hårt omslag utlovar exklusiva nya intervjuer, aldrig tidigare publicerade bilder och en total djupdykning i hur bandet tillsammans med Bob Ezrin skapade sitt allra största mästerverk. Det här är en absolut nödvändighet. I referensbiblioteket där hemma så skriv in 3 september i kalendern och vi kommer att rapportera mer om den här boken framöver. Och innan vi går vidare så vill jag gärna ställa en fråga. Sitter du där hemma på intressanta eller kanske för den delen ointressanta kissnyheter? Då vill jag gärna höra av dig. Faktum är att i dagens avsnitt av Bandjournalen så har vi rapporterat om nyheter vi har fått tips om ifrån er och vi kommer att rapportera av fler nyheter. Så att vräk in tips, rykten, spaningar på adressen bernie@manson.pp.se. Och återigen, tack för er som redan nu tipsar och tack till er som kommer att tipsa. Och på tal om tips, ja. Julians Auctions är ett ställe där fina grejer från rockhistorien säljs. Och den här gången så har vi bevakat den därför att det handlar om The Spaceman himself, Ace Frehley, som nu skiljs ifrån sitt mest ikoniska instrument. Dels så handlar det om en 1974 Gibson Les Paul Custom Budokon-gitarr. Och det här är inte vilken Les Paul som helst utan den här är känd bland er kalenderbitare som Ace Number One. Det här är gitarren som han stod med på scen under 70-talet och även spelade in mängder av klassiker med. Det är med andra ord en av de mest betydelsefulla Kiss-relikerna som har varit uppe till försäljning. Utropspriset landar mellan storleksordningen $400,000-600,000, vilket betyder ungefär mellan 4 och 6 miljoner spänn. Så att det är dags att gå till banken, pantsätta huset eller hur ni nu ska göra för att få ta på denna grej. En sak som kanske inte går lika tungt i plånboken är Ace Frehleys Tour Jacket från Rock'n'Roll Over Tour. Den är också ute, men där saknar vi ett utropspris på. Och på tal om klassiker så måste vi bara lyfta en riktig eldsjäl i Sverige. Och det är Kiss-fantasten Tony Wennberg som precis har gett ut en ny coverplatta som heter Härligt. Jajamän! Det är bara covers, men den låten som fångade mitt intresse är, han har gjort en countryversion på Heavens on Fire. Vi måste ju bara ta några ögonblick och lyssna på den. I look at you and my blood boils hot. I feel my temperature rise. I want it all, give me what you've got. There's hunger in your eyes. I'm getting closer, baby, hear me breathe. You know the way to give me what I need. Just let me love you and you never leave. Feel my heat taking you higher. Burn with me, heaven's on fire. Paint the sky with desire. Angel fly, heaven's on fire. Hey! Ja, efter den utrullningen så går vi vidare till avdelningen Bernts heta vax. Och där har vi faktiskt lite grann nytt som kan även roa er. Det här är de plattorna som har rullat nu sedan i fredags i mina enheter analoga och digitala. Det första är bandet AJR och livesläppet Live from Hollywood Bowl. De är ganska okända i Sverige men de är gigantiska i USA. Och det här är trallvänlig, positiv och riktigt skön rock. Och här så får vi höra hur de verkligen trollbinder sin publik i Hollywood Bowl i Los Angeles.
En rolig liten gimmick är att sångaren har en pälsmössa som alltid verkar vara fastklistrad på huvudet. Sen har vi ett historiskt klipp och det är Queens platta Queen 2 eller Queen 2. Det är definitivt ingen ny skiva, men den har fått en helt ny mix som öppnar upp ljudbilden väldigt mycket. Och det är ju på den här skivan som Queen fortsatte experimentera både med Brian Mays gitarrer, de unika körsångerna och så vidare. Så att för er som är riktigt sugna och kanske känner igen sättet att ge ut grejer när det gäller Kiss, jo, det finns en fet box med Queen också. Med extra allt, jag lovar. Och sen så går vi till Sverige. Där har vi Robin och plattan Sexistential. Den är unik, den är spännande. Hon har en helt egen stil, precis som Robin brukar ha. Produktionen är mästerlig och jag älskar speciellt den här tunga, brölande basen som ligger och mullrar lite varstans i ljudbilden. Skivan bokstavligen dräller utav starka spår som antingen är eller kommer att bli singlar. Så att för dig som har minsta danskänsla eller 80-tals syntintresse, den här plattan är för dig. Och sist men inte minst så har vi ju en sann legendar och det är Susie Quatro som har gett ut nya plattan Freedom. Det är en skön, bluesig hårdrocksak som den är värd att lyssna in sig på, skulle jag säga. Man får inte heller glömma att Susie har levererat bangers ända sedan början på 70-talet. Devilgate, Drive, 48 Crash och så vidare. Och innan vi stänger butiken för idag så ska vi prata om vad mer händer i Let Me Know-universumet. I fredags så släppte vi ett väldigt djupt avsnitt. Vi gästades av Julian Gill som är väldigt framträdande poddare för Kiss FAQ. Men här så fokuserar vi framför allt på författaren Gill. Hans nya bok War Machine är ute nu. Lättast att köpa den är på amazon.se för då får du den smidigt i din brevlåda. Den här boken knyter väldigt snyggt an till den sommarpodd som man gjorde för 2 år sedan för Let Me Know. Vi kommer också att djupdyka i hans förflutna och vi kommer att tvinga honom att gräva djupt i sitt minne efter gamla böcker och hur han kom att börja gilla Kiss. Jag utlovade ett extremt intressant samtal. Igår, lördag, då kom vi ju med ytterligare ett avsnitt i vår nya serie där vi betar av hela Kiss musikkatalog baklänges. Och vi har alltså backat till 2015 och låten Samurai Son som är en riktig doldis för många. Få vet om att den finns överhuvudtaget. Men vi vet allt och vi kommer att berätta allt. Och som vanligt så har vi vänt på varenda sten som går, så att missa inte det. Det här, mina vänner, var allt från Bandjournalen. Glöm inte att tipsa. Det här avsnittet för övrigt har premiär på söndagar klockan 19.30 och det är då som ett nytt avsnitt utav Bandjournalen kommer. Har du inte prenumererat på Let Me Knows poddar så gör det, för då får du automatiskt veta när klockan är 19.30 på en söndag. Ha det bra. Hej då!